Hallå, det är Jonas. Idag ska vi skjuta massa vapen. Här har vi riffle nummer en. Jag vet inte vad den heter, men det är en riffle. Här har vi riffle nummer två. Jag vet heller inte vad den heter, men det är en riffle. Och här har vi en slags tysk pistol. Eller jag tror den var sovjetisk, jag vet inte. Ja, låt oss skjuta. Vi startar med riffle nummer en. För den är från Sovjet. Nu måste vi huska att säkerhet. Säkerhet är alltid först. Åh, fan. Ja, säkerhet är först. Ja, då har vi inte mer kula till den, så vi fortsätter. Då har vi riffeln nummer två. Vi måste alltid huska säkerhet först. Men vi måste huska att lade. Som alltid. Du känner hodet mitt är lite för stort för storbilden. Nu ska jag visa dig hur man skiter ordentligt. Fan! Husk att säkerhet alltid är första prioritet. Man alltid laddar den om för du lägger den på bordet. Nu som jag har skutt med dig, så ska vi gå över till pistolen. Detta här. Det är en antik sovjetpistol från 1987. Vi lade den sån. Nej, det går inte. Vi måste ta andra vägen. Visst, jag husker mig, så vet du också att jag är väldigt keen på säkerhet. Säkerhet. Jasså! Så du ska sluta funka. Vad jag gör för nu? Du känner hur man siktar och träffar. Där ja! Ser du, direkt i träffar. Ja. Här har vi den. Väldigt stygg skade. Du vill inte bli truffet den här, för att säga det som. Det är därför man måste ha säkerhet först. För att då kan du dräpa någon, och det är inte bra. Oj. Ja, vi ska köta den igen. Hvis du ser där, så har du en ukänt ting. Vi må dräpa den. Man kan tryggt säga att den är ganska död, vill jag tro. Nå som jag skutt ut magasinet, så må vi ta det ut och fylla det på nytt. Man tar ett magasin och trycker på knappen här. Du gör det och så drar du ut den fyrkantiga klumpen på bunden. Det är sånt du tar ett magasin. Tror jag. Ja, jag gjorde nog nettopp vad jag snackade om. Mulla! Magi! Nu är den full igen. Nu kan vi putta den in igen. Så kan vi sköta. Ser du den där? Det är en fjällvann, heter det. En fjällvann, ja. Öppna dörren då. Jävlig jävelskap! Det var en fullträffer. Ser du den där? Det är en lilla fanta. Den är sjelden, därför måste vi dräpa den. Hurgur! Jävla pistoler! Skulle tro detta var kommunistverk. Fy fan för något skit! Jag lägger det här. Husk att ta ut magasinet först. Nu ska jag bruka äkta mannvapen. Det fullautomatisk rifle från Norge. Laget i 2012. Den är en fullträffare alltså. Ja, nu ska vi skjuta. Ja, nu ska vi skjuta igen. Säg ha det, din ku.
Fan, jag kan inte sikta, jag har så dålig syn. Jag traff. Nu ska vi köta den här. Burst fire. Ja, da var det slut för denne gang.